Så där, då kör vi igång. Jag tänkte lösa den här på ett litet annorlunda sätt än boken. Och jag brukar vara lite iskall i vissa lägen. Jag brukar inte alltid räkna ut den här koncentrationskvoten för att se åt vilket håll reaktionen går åt. Utan jag brukar försöka göra en uppskattning och så sätter jag x på ena sidan. Och har jag haft fel så får jag att x blir ett negativt tal. Men då kan jag utnyttja det då för att få fram rätt svar. Vi ska se vad som händer. Jag börjar på samma sätt som jag alltid har gjort, att jag sätter in substansmängd vid start. Och den är ju 1,00 av alla. Sådär. Och så skriver jag omsättning. Och så skriver jag jämvikt. Sådär. Och så sen koncentration vid jämvikt. Så. Om jag antar att jag vill se, eller om vi skulle anta att vi skulle titta på en sån här koncentrationskvot, så skulle vi ta våra substansmängder och dela med den här volymen. Då skulle vi få det här då. Det är här som jag ibland inte skriver upp och räknar den här, utan jag försöker lista ut det ändå, åt vilket håll reaktionen går åt. Men om jag har då den här koncentrationsjämvikten och jämför den med jämviktsekvationen sådär, så får vi H2 här gånger CO genom H2 här gånger CO2 där, sådär. Och den här vet vi är lika med 4,40. Och skulle vi då titta åt vilket håll reaktionen går om jag startar så här, så ska jag ju ta alla de här substansmängderna och dela med 3. Så då får jag alltså 1 genom 3 där gånger 1 genom 3. Förlåt, 1 genom 3 delat med 1 genom 3 där igen. 1 genom 3. Det här är detsamma som 1 genom 9 delat med 1 genom 9. Det här är detsamma som en koncentrationskvot på 1. Och den är ju mindre än 4,4, så reaktionen kommer att gå åt det där hållet. Och när man har löst tillräckligt många såna här uppgifter så kan man ibland se åt vilket håll den här reaktionen kommer att gå utan att skriva upp den här koncentrationskvoten. Men vi vet nu att den här jämvikten går åt det hållet, så substansmängden av vatten kommer att öka. Så vi skriver här plus x här. Plus x där, och vi skriver plus x där. Så där vid jämvikt har vi 1,00 plus x. Och där har vi 1,00 plus x. Sådär. Och där har vi minus x, minus x. Så här har vi 1,00 minus x. 1,00 minus x. Så koncentrationerna vid jämvikt, det blir då 1,00 minus x genom 3. Eftersom volymen var 3 kubikdecimeter. Och där har vi 1,00 plus x genom 3 och 1,00 plus x genom 3. Och så sen sätter vi in de här koncentrationerna i jämviktsekvationen och löser för x. Så att då får vi följande att 4,40 är lika med det här då. Vi har 2 stycken koncentrationer som ser likadana ut. Så vi kan sätta 1,00 plus x genom 3. Och så sätta det i kvadrat. Och här nere har vi samma sak. Men då är det minus 1,00 minus x genom 3 i kvadrat på det där sättet. Så. Och det här kan vi då ta och utveckla på följande sätt. Så vi sätter det som 1,00 plus x i kvadrat delat med 9.
Och så sen har vi då 1,00 minus x i kvadrat delat med 9. Det är att kvadrera täljaren och kvadrera nämnaren för sig. Och så utför jag divisionen. Så då får jag att 4,40 är lika med det här då. 1,00 plus x i kvadrat genom 9. Gånger inversen av det här som är då 9 genom 1 minus 1,00 minus x. 1,00 minus x i kvadrat. Den och den tar ut varandra så jag får att 4,40 är lika med 1,00 plus x i kvadrat delat med 1,00 minus x i kvadrat. Så där. Okej. Då är jag redo. Och som ni ser då, så eftersom att jag har lika många partiklar på båda sidor så kommer koncentrationen inte att, eller jag, den här volymen på reaktionskället kommer inte att påverka min jämviktsekvation då. Så där. Nu kan man lösa den här på lite olika sätt. Jag ska visa ett snabbt sätt att lösa den. Det är att lösa den här grafiskt först för att få en uppfattning om vad x ska vara. Det jag gör då är att jag trycker meny och så väljer jag graf. Nu ska vi se, var hamnar jag nu? Meny och så väljer jag 5 för graf. Då hamnar jag där. Och så skriver jag 4,40 där som en funktion. Och så skriver jag det här som en annan funktion. Och då kan jag skriva då parentes 1,00 plus x i kvadrat delat med 1,00 minus x i kvadrat. Det måste vara en parentes där också. Minus x i kvadrat. Så där. Så, då ser ni att de två överensstämmer med varandra. Och så sen så vet jag ju det att det kan inte försvinna mer än en mol av vätgasen, för då blir det negativt här. Och det kan inte bildas mer än en mol heller. Så det här x-värdet som jag söker borde inte kunna vara mindre än 0, men framförallt inte större än 1. Men för att vara säkra på att inte jag har tänkt fel på något sätt, så tar jag från minus 2 till 2 där. Och så sen så har vi då x y-värden. Och de vill jag ha någonstans mellan minus 1 och 5. Bara för att jag vill få med alla. Jag vill få med framförallt x-axeln. Så sätter jag skalan så där. Och så väljer jag draw. Så kommer den att rita upp min blå linje och min röda. Och jag ser att jag bara har en skärningspunkt då. Och det betyder att jag har bara en lösning för det här, och det är ju för positiva x-värden, så jag hade satt x på rätt sida här. Hade det hamnat här så hade det sett ut på, hade det hamnat här borta. Men då söker jag skärningspunkten, så jag söker G-solve här. Och så väljer jag intersekt, sådär. Och då får du att x är lika med 0,3543. Så här kan jag ju bara skriva en liten, alltså att x är ungefär lika med 0,3543. Så att jag får en uppfattning. Sen när jag fortsätter räkna om jag räknar rätt eller om jag räknar fel på något sätt. Så då går vi exit här då. Så då ska vi försöka lösa det här. Jag tar och skriver om högersidan så jag får 4,40. Är lika med, och så sen så sätter jag det här upphöjt till 2, och då får jag 1,00 plus x där, och där får jag 1,00 minus x, sådär. Och nu så tar jag roten ur på båda sidor, så då får jag roten ur 4,40 är lika med 1,00
0,00 plus x genom 1,00 minus x. Multiplicera med nämnaren på båda sidor så får jag roten ur 4,40. Parentes 1,00 minus x sådär, lika med 1,00 plus x. Så jag får roten ur 4,40. Sedan får jag då minus roten ur 4,40. X är lika med 1,00 plus x. Så jag adderar roten ur 4,4x på båda sidor. Så får jag följande. Jag får roten ur 4,40 är lika med 1,00 plus. Och så sen får jag då 1 plus roten ur 4,40. X på det där sättet. Och så subtraherar jag 1 på båda sidor här. Så får jag alltså roten ur 4,40 minus 1,00 är lika med 1 plus roten ur 4,40 x. Dividerar med det här på båda sidor så får jag alltså roten ur 4,40 minus 1,00 delat med 1,00 plus roten ur 4,40. Och det här ska vara lika med x. Så x är ungefär lika med. Och så ska vi se om jag får samma resultat här. Eller om jag får börja om min inspelning. Sådär, roten ur 4,40 minus 1,00. Så delat med sådär. Och så 1,00 plus roten ur 4,40. Sådär. Sanningsögonblick. Och jag får det till det där. Och det där är. När jag fick det sådär i bråkform så tryckte jag på den här knappen SD. Då får jag det. Som decimalform så ungefär 0,3543 mol här då. Och då ser ni att det stämde med det där svaret. Okej. Okay. Så då kan jag ju då se vid jämvikt. Nu scrollar jag neråt lite grann här. Så vid jämvikt. Då ska vi se vad är det för någonting jag ska ha. Jo, jag ska ha substansmängderna. Så vid jämvikt så har jag de här substansmängderna. Så substansmängden H2O är då lika med 1,00 plus det här 0,354. Vi har tre värdesiffror här. Behöver inte ha mer än tre värdesiffror där. Lika med. Då blir det 1,354. Och substansmängden CO är lika med 1,00 plus 0,354, alltså 1,354. Och substansmängden H2, det är då 1,00 minus 0,354 lika med 1 minus 0,354. Det är då lika med 0,646. 0,646. Och vi ska ju ha mol här. Vi får inte glömma enheten. Sådär. Och substansmängden CO2. 1,00 minus 0,354. 0,646 mol. Så här är svaret. Så, hoppas jag inte har förvirrat er allt för mycket. Nu ska jag gå och dricka en kopp kaffe. Vi ses igen senare.